Det är Håberg sätteri då. Det är, vi har närmare 700 hektar som vi tröskar. Ja, det är en John Deere 790 med flexdraperbord då. Med 40 fot då. Ja, det är ju ett nytt flexdraperbord då. Det följer markens kontur då, så det är ju väldigt följsamt. Så det finns ju ingen inmatningsskruv, utan det är mattor som matar in ett hjälp med haspeln då. Men det mesta spannmål, det stående spannmål, det bara ramlar in på duken och följer med in. Och det är ett otroligt jämnt flöde på materialet in i tröskan då. Så det har fungerat väldigt bra. Hur stor är avverkningen på den? Ja, nu kör vi 4,5 kilometer ungefär där, och då ligger vi väl på 5 hektar i timmen ungefär. Men betet avkastar ju närmare 10 ton, så på skördemätaren står ju mellan 50-60 ton i timmen nu då. Och det är du nöjd med? Ja, det får jag bara det. Ska ju hinna köra undan också. Ja, nu kör vi med 2 kärror, för nu har vi inte så långt att köra. Men det har ju regnat 40 mm sista veckan, så vi kör bara en tank hela tiden. Varför blev det den här John Deere-tröskan? Nej, jag har ju haft John Deere-tröskor tidigare och det har fungerat väldigt bra. Så vi tittar väl på andra märken också, men det blev det här. Ja. Igen. Och en så här stor tröska, det är inga problem med en sån stor tröska på dina arealer? Ja, det blir ju 12 meter. Det är ju 12 meter överallt, kommer man ju inte fram. Det är ju mellan stolpar och bergknallar och grejer det. Men man får väl släppa det. Det är ju väldigt marginella arealer som inte man kommer åt. Men hur många timmar blir det på tröskan? Räknar du med på en säsong? Ja, det får vi se här nu. Men det blir nog närmare 200 timmar i år med alltihopa nu då. Det gick väldigt, väldigt tungt i början innan det var moget. Då kunde vi inte köra med knappt 3 kilometer för att få till tröska ur, och motorn inte orkar ju. Det är oerhört mycket halm, och när det ger en 10 ton, det är mycket material som ska igenom.